Den offentliga konsten är en del av vårt kulturarv och speglar värden som demokrati och yttrandefrihet. På så sätt att konsten på gatan är tillgänglig för alla. Här i Täby centrumområdet så finns det 8 spännande konstverk att upptäcka som tillkom i samband med att Täby centrumområdet byggdes om 2007-2018. Och nu tänkte jag berätta om 3 av dessa konstnärliga gestaltningar. Gesim och den frusna sjön tillkom år 2012 och är gjord i materialet brons. Konstnären bakom verket är Knutte Wester, boende i Umeå. I hans konst berättar han om människor som har mött svårigheter i livet och ofta handlar konsten om barn. År 2003 väljer Knutte Wester att flytta sin ateljé till Boliden i norra Sverige, till ett flyktingläger. Och där träffar han på en liten pojke på bara 9 år gammal. Och pojken han sätter sig på bordet med båda fötterna på bänken och han och hans familj kommer att bli utvisade till Kosovo. Hans tårar rinner och precis som den frusna sjön fröns hans drömmar till is. Svart knapp av Hiroshi Koyama tillkom 2012 och är gjord i stenarten diabas. Konstnären kommer från Kyoto i Japan och till en början var han utbildad arkitekt, men han intresserade sig tidigt för sten som material. Och i och med det ville han inte längre vara arkitekt utan blev istället stenkonstnär i över 10 års tid. Anledningen till att det sitter en knapp i en sten är för att knappen är en symbol för människan och det som står den nära. Och med knappar så öppnar och stänger vi våra kläder, vilket blir som en liknelse till att vi öppnar och stänger en dörr. Djuren i Vänersparken från 2018 i materialet brons har skapats av konstnären Eva Forno. Anledningen till att hon gör djurskulpturer är för att hon tycker att de har ett sånt tydligt uttryck till skillnad från människoskulpturer. Den konstnärliga gestaltningen här består av 4 olika djurskulpturer som alla kommer från olika världsdelar. Så wallabyn som sitter och läser under en lampa kommer från Australien. Tamanduan som hänger i en stång kommer från Sydamerika. Jordsvinet som tittar ner i marken kommer från Afrika och spökdjuret kommer från Asien. Och idén om att göra djur från olika världsdelar fick Eva ifrån parkens namn. Djuren är alltså symboler för vänskap över hela världen. Och om du vill veta mer om konsten här så ladda ner appen Upptäck konsten eller besök Täby kommuns hemsida och ta del av vår lärarhandledning.